Vänd ner det högt då. Tjokalan! Det låter som hö. Men det är inte hö. Nej. Och varför är det inte hö? Jo, det är för att det inte är dött. Nej. Man tar ett strå så här. Då vrider man det som ett zeta. Ja. Då ska hö smälla av på tre varv. Mm. Är det inte det? Det är inte torrt. Och det här kan ju aldrig bli torrt. Nej. På det sättet på de här dagarna när det har varit så jävla mycket regn. Ja. Men har vi tur idag, är det uppehåll. Mm. Och uppehåll imorgon. Så behöver vi ha lite vind. Mm. På det här. Ja. Kanske vi har hö framåt helgen. Ja. Så ha en bra onsdag. Så hörs vi kanon. Tjå.